Fråga inte vad som hände mig. Fråga inte vad som kommer sen när allt är över. Det spelar ingen roll. Vi har inget att säga, inget att prata om. Du vet redan vad jag behöver för oss. Tänker på vad du sagt. Den där ingenting alls. Har det kommer ordna sig.